4 vi inspekterade. Så det är brunnit där. Brunnit hela skogen. Där har vi faktiskt med. Den är rätt bra den som står där. Det är rätt svår att få ner med din lilla sol kanske. Det här är yxa sa ni. Det var att börja. Ja, Det här är 2 stycken man kan ta. där är ju 3 små 4. Där nere. Som ändå går hygge. Hygge. Vi ska ut och hitta virke. Så jag hitta ett dött träd som står upp. Brukar vara relativt torrt i dessa säsonger när det är höst och det är regn och det är mysigt men det är blött. Men vi ska nu lyckas. Vi ska dra ut och finna något virke. Jag tror inte det är några problem. Så kör vi. Här. Vi hittar. Men vi har inte yxa. Eller såg med dig. Jag såg med mig. Ja. Här är nu ungefär dött. Jag ska visa dig vad jag menar med för träd. För det här har regnat i dem länge. Du ser det är skitblött. Den hade jag velat ta upp. Där. Så, jag har hittat ett träd som står upp. Som är dött. Kan man avgöra. Jag vet inte om ni ser det här. Man kunna rycka ner denna. Utan några problem. Vi köper det här. Ja, 3 morötter får det vara. People always talk shit. Ja, det är bara att få igång oss. Ja, men jag måste ha en kniv och sånt tändstål. Tändstål, ja. Hålan har en extra kniv. Inte. Behövs det mer kvalitet så kommer det att gå. Det brann där, eller? Det är när det brinner du vill lägga på mer av det. Det är dålig kvalitet. Riktig el. Nu har du det. Försök samla din base. Sen bara... Precis.
Vad är det? Det är det vi ska ha, det är pad thai. Det är lite spice istället. Fan vilken jävla king i Silero Johan. Jag har inte sett att han där var i Hoffland. Det var ju jag tantor. Ja. Sök lite mer. Tycker det var rätt här. Jag var snabbt. Ja. Ska jag kolla så inte gör något fest?